Stig, det är en herre som bara gått omkring här i butiken i flera timmar nu. Kan jag hjälpa till med Lars Lagerbäck? Men vad gör du här? Jag vet inte mycket nu. Det är bara fotboll. Ja. Kan inte jag få hänga kvar här, snälla? Jag kan hjälpa till om du vill. Jo, jag har en grej till dig. Jo, jag tänkte du skulle packa upp de här. Det är så att om man köper speciellt utvalda varor så får man en landslagskille. Fina, va?